Hej och välkomna tillbaka till Techit med det med Lars, Saxschampo och Smarfa. Wow, yay! Yeah. Ja, det var väldigt manligt sagt utav dig, måste jag säga. Det var ett episkt intro. Det var ett riktigt episkt intro, du borde vara jättenöjd. Men yes, så nu ska jag gå och hämta min säng. Jag ska försöka att göra en ny grotta faktiskt. Så jag kan jag gjorde inte alls det jag sa, för jag gick inte alls när jag hämtade mina grejer. Jag var tvungen att visa det på videon då, så nu gör jag det. Ja. Okej, jag går och gör en ny grotta nu faktiskt. Om de vill hänga på får man göra det. Får ni inte alls det, ni får inte vara en grotta. Jo, det får ni faktiskt om ni vill. Men det behöver inte. Fast jag måste ändå mina mer sen. Men sen vem är det som planterar massa träd mitt framför mitt hus? Det var nog jag för typ första avsnittet, tror jag. Nej, men jag lovar, det har inte vattnat säplings eller någonting i mark, men det bara växt träd mitt framför ingången. Vad hände? Jo, men när vi började så var jag ute och planterade lite, tror jag. Jo, men alltså det var inga säplings innan de växte. Sådana fall. Ja, jag gör lite snygg igång till mitt hus, så kan man gå igenom träden. Jaha. Tar världen! Det blev rätt snyggt faktiskt, måste jag säga. Jag minar först. Jag vill bara hitta diamonds så jag kan göra en portal så jag kan mina mer. Jag ska göra en liten. Du skulle kunna komma upp till mig och hämta. Ja, men jag vill ändå hitta själv. Jag ska göra en vetefarm. Jag gör så att jag. Nej, här är fel nivå ändå så att. Jag kan inte liksom. Ja, jag vet inte. Jag sparar det här stället till när jag väl vill mina mer, men nu vill jag bara springa runt och leta diamond. Jag är en vetefan. Okej. Okay. Okej. Okay. Mitt namn är Sven. Känn dig förnärmad. Va? Mm. Ja. Se åt. Du sa vadå? Det är jättemånga zombies här. Nästan undrar om det är en spaner. Seriöst, det är typ. Jag gjorde inget svärd och jag lämnade min workbench på ett annat ställe. Alltså. Jag gick runt. Och tog såna där. Ja, såna där. Ska vi gå tillbaka till den gamla videon och räkna hur många gånger Alfred har dött? Det är nästan som vi gör sen liksom en bling, bling. Ja, kan man mäta det längst ner i hörnet på videorna. Jag ser kul. Det är ganska kul. Vad skulle jag göra när jag klätt svärd skulle jag göra? Men jag hade inte med mig det, så då får jag göra det sten. Det är synd bara att jag inte vet hur man gör sånt. Annars hade jag varit en. Det här var inte kul faktiskt. Ska du ha varit med i varenda klipp? Mm. Det skulle jag räkna. Att Alfred kan inte göra sådana där ute i sin billiga videoeditor. Skämta bara. Den är så billig att den är gratis. Badumt. Det var inte för det är sant. Nej, men. Jag fick en iron av en zombie. Vad glad jag blev. Nu slutar vi mobba Alfred där, tycker jag. Vi mobbar inte Alfred, vi mobbar hans inspelningsprogram. Badumtsch. Förlåt. Och därmed mobba vi Alfred. Bara. Och där har vi mobbning på video. Men, fences gör man utav pinnar, kommer jag på. Ja, och jag hittade guld i taket. Bra. Ja, vi lär oss något nytt varje dag. Ja, det gör vi sannoliken. Här har inte jag varit, va? Eller har jag det? Hur har jag? Inte. Nej, jag har en stor avgas. Ja, jag har en generator och en batbox som jag inte vet att jag ska använda till. Jag har Vad fan, jag är blind. Det ligger ju där, men här missade jag det förra delen. Förmodligen. Fan, du får gå tillbaka och kolla sen vad du missade. Jag är ju blind. Jag har varit här täppt igen det här med obsidian. Och sen precis framför det så är det diamond. Jag missade det totalt. Det är gött. Jag är lite kass. Och vi andra bara. Ja, det är gött typ. Men typ alla som kollar på den här videon så tänkte typ att du är en idiot. Det är ju precis framför. Ja, jag är så många kommentarer kommer få på den här videon där bara står. Ja, hur kunde du missa det här diamond och det där? Ja, men det är det jag menar. Det är därför jag inte hittar diamond, därför jag är så kass på att se dem. Nu är jag en vetefall här. Hoppas det inte stör det. Det stör mig. Va? Mm-hmm. Jag måste ha lite seeds för en vetefall. Det får man ut av såna ju. Ja. Va? Jag vill hitta mer diamond, därför jag hittar bara en. Det räcker inte för att gå in i nether. Nej, det finns inte vetegräs där i den här nedgraderingen, va? Eller alltså. Va?
Inte nedgradering, men i den här versionen utav Minecraft. Vad menar du, vetegräs? Ja, ja men vetegräs, alltså ni vet. Sånt som man får såhär, seeds. Haha, sånt fint. Nej, jag vet inte vad du menar faktiskt. Men gräset som växer på marken. Du får flax-seed. Va? Istället. Du får flax-seed istället. Nej, nej, man alltså, får det finns ju inte ens vetegräs. Men det ska finnas, vadå vetegräs? Men alltså gräs som växer på marken i Minecraft. Det ja, finns. Alltså gräs som du slår sönder och får ett vetefrö med då. Ja. Ja. Ja, det finns. Jag ser inget. Du måste ja. Leta i världens ände. Ja, det är en ände. Mhm. Det vill säga Danmark. Men alltså, det finns ju inga vetegräs. Men, varför kallar du vetegräs? Det heter baggräs. Men det heter vetegräs. Det heter wheatgrass på engelska. Det heter wheatgrass, heter det. Nej. Man får ju frön av att slå sönder vanligt gräs. Nej. Jo. Ja, men alltså vanligt, fast det heter wheatgrass, heter det. Nej, vet jag inte. Jag vet inte med Diamond, för det här räcker inte. Jag typ missar allting, fast jag bryr mig inte, för jag är swag. Alltså jag lovar det, det finns inga wheatgrass. Vanligt gräs, det finns. Om du söker på grass, kolla här. Grass, jag kan inte se, men grass. Det står där, grass, sök på grass, kommer upp grass, och det är sånt man får veta från då. Ja, men det växer ju inget där någonstans, det är ju tomt. Men inte i träsk, tror jag inte du gör det. Jag vet inte, min lillebrorsa ligger typ på golvet och sticker in en hand genom dörrspringan nere. Antagligen får fråga om jag spelar in, men det gör jag ju också, så det... Jag är rädd, Brimby. Nu kanske han drar här, jag vet inte. Så ska din bror också göra, Alfred, det är jättekul. Nej. Alfred, spelar du in? Ja, du har blivit rädd. Så jag redan typ med en machete bara för att hugga av den liksom. Alltså hörni, sen måste ni kolla på min video och så ska ni peka ut var någonstans det finns vetegräs här för. Aha. Jag hittar en enderman. Jag hittar en enderman. Inte en vetendman. Vänta, jag hittade ett gräs. Ett gräs hittade jag. Fick inget av det. Jag är på spåren utav gräset i alla fall. Du får duplicata det, men shear. Men det kunde jag ju ta in på Lady innan. Ah. Yeah. Du får göra en energy condenser. Man kan ta ben ju, så kan man växa gräs. Ja, det går ju det ja, med, men det den metoden är vad man kallar konstgjord. Metoden är yes. Konstgjord, men ja. Var är min mamma? I duschen! Vad menar du? Ja. Du sa vadå min mamma? Nej. Ja, whatever. Men nu ska jag hitta diamonds. Men jag har fått ett seed hittills jag fått. Men, ja. Jag har fått en diamond. För jag är kass. Bra. Ja, jag är rätt bra. Ja. Ja. Var är jag? Var det här uppifrån det var eller? Har jag varit här? Jag vet inte. Nej, inte. Ett hål. Vad snålt det är med vetegräs i det här spelet alltså. Vetegräs. Nej! Nu ska jag ta upp det här. Det heter... Gräs heter det faktiskt. Du har rätt. Jag sa ju det. Det heter bara gräs. Du hade rätt. Vad kan jag göra för att förlåta dig, jag får säga. Vad kan du göra för att förlåta? Vad kan jag göra för att du ska förlåta mig, menar jag? Pussa marken. Nej. Ja, men då är det förlåten. Ah, gud. Jag tror jag var tvungen att göra mycket svårare grejer. Du ska bara veta. Nej. Okej, jag har fått lite seeds nu faktiskt. Jag borde kunna... Alltså, jag får ju abstinens, vad det ändå betyder. Jag har faktiskt kommit inte ihåg vad det betyder. Abstinens, det ska jag googla upp sen. Eller googla, som det är på svenska. Nej, jag ska binga. Binga. Alltså vem använder Bing seriöst? Det är verkligen ingen som använder Bing. Jo faktiskt i filmer använder det för att de ska få... Ja, för att få pengar ju. För att de ska liksom få det sina ads liksom där. Ja, Google behöver inga... De behöver inga sponsorer. Nej, de, liksom, om man är redan så kända. Ja, om man vill liksom googla någonting så googlar man det. Man bingar det ju inte. Nej.
För Bing, de är så fattiga. Så de måste liksom ta hjälp av filmer för att få pengar. Ja, men sen typ alla tv-serier, alla filmer har på något sätt med Bing när de söker på internet. Ja, gud vad jag hatar Bing. Kan vi inte göra en demonstrationsgrupp om Bing? Ja, men, ja precis. Jag kan nämna bara liksom... Bara två stycken som jag kan direkt så här, film och serier som jag vet direkt. Som jag ska gå med Bing, i Facebookgruppen vi som hatar Bing nu alltså. Nu kommer vi aldrig få något samarbete med Bing i framtiden och skulle vilja det eftersom vi har sagt det här. Det är lugnt. Det är inget vi behöver. Alltså jag typ behöver bara, nu ska jag göra en tutorial på hur man laddar ner bla bla bla. Först så bingar du det här. Typ. Jag skulle rekommendera att använda Bing, för det är verkligen en snabb och rätt använd. Ja, jag kan inte få den att funka, men det måste vara för att jag är dålig. Man ska inte för ljuga. Bing jag gör. Gud, hur många minuter vi har snackat om Bing nu. Nu snackar vi om något annat. Ja, men jag vill hitta Diamond. Jag har inte hittat Redstone än, men jag... Oh, jag börjar macerate min första sak. Jag har inte ens börjat med att göra någon annan sån liten maskin. Jag får ont i magen. Alltså, vet du den där känslan typ när man blir stressad? Och man får liksom ont i benen. Nej. Nej, den känslan får fall jag just nu. Nej, det är en världslig sak. Jag tror det. Det är ju Karlsson på taket ju. Ja. Men så jag får så här typ att man bara vill rycka i benen. Va? Okej, det är bara jag som får det hela världen. Vi förstår det inte, Filip, men det blir nog bra. Diamonds! Bra. Säg att det är mer än en. Säg att det är mer än... Nej, snälla. Nej, kom igen. Ja, det var mer än en. Åh, gud. Åh, det är gasmvarning. Ja. Jamen. Diamonds bring out the orgasm in you. Typ. Nu har jag gjort massa sladdar här. Äntligen kan jag gå in i Nether och mina. Jag bara sätter ut massa sladdar i mitt hus. Jag blir så glad, jag blir så lycklig. Kan använda sladdar som stängsel ju. Ja, fast jag vet inte om det är det snyggaste och det bästaste. Kan man säga så bästaste? Nej. Vad heter det? Det bästa, bara det bästa eller? Det är en sån där barndomsregel att det heter inte bästaste, det vet du egentligen. Du bara har något att säga. Ja, men om man säger så här. Det bästa för. Bäst, bättre. Vad blir det sen liksom? Det bästa. Det allra bästa. Nej, bra, bättre och bäst. Ja, men om man vill ha bäst som grund liksom, som blir bäst. Liksom bästaste. Nej, det bästa. Det är bättre. Ja, men vi säger liksom att bäst är ett nytt. Det bättre. Alltså bäst, vi bara säger att bäst är... Nej, bra, Alf. Bäst, bästa, ja, är bästaste. Jag var ju inte långt. Fredrik, ja, det blir det. Gå efter din säng så vi kan sova. Bäst, bäska. Jag kommer. Ska bara hitta upp. Skitlåt. Vad är flax för något? Flax är någonting man... Det är ett seed. Det är ingenting du behöver bry dig om just nu. Det är, liksom, det finns... I täcket kan man... Ja, man kan göra öl i täcket. Så att du använder flags för att jag planterar nu. Jag tror inte du kan det faktiskt. Jag gjorde nyss det. Så vi ska se vad det blir. Ja, man kan visst kan det. Ingen kollar upp vad det är nu då. Så bara väntar vi och ser vad det blir. Lite roligare. Ja, jag vet redan vad det blir. Det blir väl hops, va? Eller? Nej, det blir typ som en... Typ som en blomma. Men är inte hops? Nej, inte en aning. Nej, för jag har inte använt... Ja, men jag har inte använt det här systemet där, men jag vet ändå att det blir någonting med hopp, så jag vet att Kalle höll på mycket med det. Man får typ string ifrån den, tror jag. Får man? Ja, då vet jag inte. Nu ska jag gå upp och lämna mina grejer så jag kan komma upp och hämta min säng, så jag kan komma upp och sova, så jag kan... Ja, jag bara hugger det här så blir Hampus glad. Just nu ångrar jag verkligen att jag inte hade death point på. Vad ska jag göra med gruva egentligen? Vänta! Det spelas inte in. Vänta. Puff! Nu startar jag inspelningen. Jag vet inte hur länge det har varit bortkuttat, men det märker vi. Det kan vara så att vi får göra den här delen. Sen loggar ut. Va?
Strålen som är roligare ut. Ja. Ja, kan, nej, det tror jag inte. Men i alla fall, ja, vi får se. Vi får se, men vi får avsluta nu i alla fall. Ja, så Alf, vill du göra outrot? Ja. Det är bara att börja. Ja. Ja. Hej då. Ja, hej då.